för att räkna med negativa tal på Casios FX9750 så använder vi oss av Run Matrix-applikationen. Vi går in i den. Och när vi tittar på räknaren här så ser vi att det finns två stycken minustecken. Ett lite mindre här inom parentes. Det här använder vi för att beteckna negativa tal. Det här minustecknet som vi ser här, det är operatorn subtraktion. Det vill säga när vi tar minus, vi subtraherar två tal med varandra. Och för att man ska vara säker på att det alltid blir rätt så rekommenderar jag att så fort vi använder negativa tal så använder vi, ska vi också lära oss ta för vana att använda parenteserna. För att vi ska titta på ett litet problem som kan uppstå alldeles snart. Men om vi helt enkelt bara beräknar några negativa tal, en subtraktion till exempel, minus 2, minus 3. Så ser vi att här tar den minustecknet, lilla minustecknet, för att visa att talet är minus 2 gånger minus 3, eller subtraherat med 3. Egentligen så borde vi då göra så här för att vara helt säkra på att räknaren ska göra rätt. Det går naturligtvis att skippa den där parentesen i det här fallet. Men man måste vara lite vaksam när man räknar sedan potenser på negativa tal. När vi ska använda, måste vi nog använda parenteserna. För att, ja, vi ska titta på om vi tar till exempel minus 5 plus 7 istället. På det där viset så ska det här bli 2 naturligtvis. Och det stämmer. Men det som kan uppstå är ju att när vi räknar potenser av negativa tal. Till exempel minus 2 uppe till 2. Om man då inte tänker sig för så skriver man bara minus 2 uppåt till 2 på det där viset. Och då svarar räknaren minus 4. För då tror räknaren att vi ska räkna 2 uppåt till 2 som är 4. Och sen ska det bli ett negativt tal, minus 4. Här måste vi vara lite vaksamma och använda parentesen. Minus 2 uppåt till 2. Då betyder det minus 2 gånger minus 2. Svaret ska bli 4. Så ta alltid för vana så fort ni använder negativa tal egentligen att använda parenteserna om de negativa talen så behöver det aldrig någonsin bli fel.